Hej, välkomna! Bob och Ted, vi är här som guider. Är det jag? Intervjuar vår guide, vår stjärna. Det är jag som håller detta bygget i huvudtåget egentligen. Så! Det är det ni behöver vara med er egentligen, det är ingenting. Här är nya killar här, så vi får ta det liksom, ta lite, först fiskespöt, ja. Vad är det här för något? Det här är egentligen inte mitt, det är ditt fiskespöt. Vi har bara några till. Men det här använder du med hela underarmen och kastar det längs med kroppen. Och så fyra strål åt alla håll och kanter. Som jag sa till er tidigare, fyra strål. Så den behöver inte gå igenom så mycket mer. Men vi har lite rolig utrustning här. Jajamän. Som ni ser så har jag med mig hela paketet där. Pumppaketet. Här har du den. Du slår igen. Du bara bankar och slår så mycket du orkar. Okej. Ja, sen med den botte. Och sen här lägger du de små fiskarna på de här. Små piggarna, ja, tror jag det var. Ja. Och, det, och sen har du lite smått gott det här. Vad är det här? Kast med lite Yamaha-motor. Nej, var inte den. Nej, det var fel. Ja. Den var det, va? Den var det. Den var det, ja. Det här rekommenderar jag till de vattnen ni är nu. Patrik, det här gillar du. Prova den för att se. Den är helt underbar. Vi ska se. Vi får ställa lite frågor. Är det någon som undrar någonting här för imorgon? Varför vi är? Ja, men det är klart vi undrar. Vad är det för drag som gäller? Då ska jag visa dig. Drag! Då ska vi se vad drogen. Ge fan, timmar man det och kameran. Här ska vi se. Där har du. Nu rycker du loss hela den paketen där. Och så tar du den här med ögonen. Och så gör du ner den vattnet så. Får du upp en fest då, så skit i det. Funkar det bra med... Det är ett uttömmande svar. Ja, det är ett uttömmande svar. Här har vi en till här som räckte upp handen. Måste man ha en sån frisyr för att fiska? Ja, det är faktiskt sant. Det är lättare om man kommer under vattnet. Man tittar ner i vattnet till det. Vad fan är fisken? Då tar du fram ett springstrax som vi har här och... Och kör dubbelpassning. Och för ärs. Jag flyter på dig. Akta dig nu till Karin. Jag råkar till Karin. Jag vill du någonting. Kan jag hjälpa dig? Kan du ha samma frist när vi kommer till Bayer imorgon? Ja, jag brukar ha en frist. Innan jag duschar. Nej, någon du känner kommer efter. Han är på väg! Tack för oss! Tidskorrigt! Ja, tidskorrigt!